Så bjóðum við velkomin til Steypa FSF Varpa. Hesa fer í samband við finalna Løgmans Steypa sum verður hér á Tórsvelli leiðar kvöld klukkan 19:45 og hon eru millin grannarnar HP og B36 og til fyrir fyrsta fyrsjön 1951 at just hesa bæli inn í finalna. Og Eltøy at Oddbjørn Johansen vimmar hér. Så har vi drakt nokon fram til at afra ganga nok så ytla hava troi så står ting som åkken er her av båren hun, så jeg hadde jeg ferdig tenkt å gi til her steipi her. Og Oddbjørn, så ferdig hantet her da. Så kan du slå bare sette deg ned. Ja, vi kjør så litt av det, så er det. Ja, ja, jeg vil hilt sånn steipen tvefen her før, så til god kjensla. God kjensla. Og så det enda her mini-versjonen som vi ferdig at stytla her. Og det altså, jeg synes det larmer rundt om her, og det med et eller annet, jeg vet det så igjen, det gamle FSF-huset som pleier å stande her i det, det altså TG9, og her vil det arbeide fullt rundt av kassen, og det gledes vi sånn det om, og det overrekker åkne lødsynet, men det finnes ikke overrekker hva mye en distinner ved å spalte om vikuskiftet. Og Oddbjørn Johansen, det at det hele snur seg om, det steipafinalene, umiddelen HP og B36, og din første tanke, da jeg sier, steipafinalene, HP og B36, av Torsvedle. Ja, så husker jeg bare til at i løtene så det en rettelig store dyster. Det 17 årene der det spennende og gode dyster med HB 36. Og i år halvtid til tve til best spillende linje i Kappengarden 2018. Så jeg gleder meg av medlemmene til en spennende og gode fotballstist. Og hvis vi så færre at Pilka Center og Sjolvon Linon gitt at dette kan bli en dyster som vi avgjørte oppe at det lytte tingene. Vi kunne begynne ved B36, da stand da først fire oppstillingene vi har å si. Det er litt altså nummer 5 i landskapingene, men etter et liv som vi har steg på finalene, så sent som i fjør, og der har vi vært ute i Europa og spalt store dyster i sommer. Hva er det støve med din kjent her av B36? Ja, så jag är faktiskt lite synd att skuffa över B60. Jag har vantat mig. Jag har vantat att ta för att vara väl när en första plats där är det. Tar är ett chans till 18 för HP. Gott nog inte smidne. Och det är rätt jag stora månader. Jag har vantat att ha varit näcknar vi tar spel om FN. Det är sån skuffande, men så vant tar du kommer en final i andra area och det är så absolut att plåstra svaret jag tar. Och jag vill säga att hvis Arie Job 6 inte skulle vara ja, fiasko kanske störst år att bruka, så skulle de vinna sig för namn. Jag håller att hvis Arie 6 ändrar som nummer 5 och inte vinner Løgmanstøypa, så håller jag att Arie sin misslock. Men så var det till nek ettra landskapet som tar kunde flytta sig sin på tabellerna. Sjolt om tar er nøgst i 18-4, eller rymde lengt 18-4, 3-plåsjøsten. Så kunde det få bättre om att stövna, men visst har ändå ganska 3-4 och inte vinna Løgmanstøypa, så är det att inte något gott arbete på 6. Tänk Europa är inte något för 6 det helt till? Nej, jo. Europa Cup är kappen som vi sover ut över en fantastisk söva. Men till lyckas som två bort, alltså till inte vi landskapet som är förrän att göra. Tar det klart sig öliga väl, eller äckliga väl i Europa Cup. Det är en meddelar flott urslut och flotta kampar och som där har spalt, men själv kappen i förrjun halvtid här har det kickat lösen. Men tävlar sig helt inte visst att komma i Europa till nästa start att Taskel Lutz in the Mira Krillna Chop 6 där. Ja, alltså jag halt inte på 6 du ska bära sig att här till gott nog att kunna komma i Europa, så jag hugger som gott nog var det ju master i fjör, men 2 år från undan var det master 2 år räcka. Så jag hade tagit att jag krävde syndemål. Då har jag ödlat för en gudsvär på detta torspunkt att vara närre än en FM-ströj än där är. Så kappelsen i färgen är inte ordentliga värre där som det skulle vara. Och det var där så finalen så har det inte det gott nog så då. Och jag har varit med ett annat samband vid Jakob Borg. Och han säger till Rovaldur, ja men alltså till en spurning hur snäga orskan häver. Det vill säga han är tökert att spela. Och så där landet ju åt att Lukas Sislevic var definitivt ute i Steypa-finalen, men Brottlev och Pippen finns ett annat ljud. Nu lovade det knappt att han vill testa över i sista löte upp till Steypa-finalen. Till en par spel nu köper 6. Kvart vill jag ha köper 6. Vi vill sitta huxa och simpelthen en stöcken spelare om kvart särskilt och styrkna köper 6. Och kvart kan göra munnen. 6. Hever jämt gå och spela om alla linjerna. Och så har där Lukas och där har vi Roald som kryddras under Atalier och som ger Lien ett bättre att arbeta spela. Så det är alltid
Visst har bara spela eller spela en parstra finalen så är det ett störst plus för B60 och spela där inte så där minus för B60. Det håller inte man kan gå mot honom. Till jag shotten där tar ha go a locker at the plus son och go on bank för så ut. Så är det bara tar männen som gör månen och kryttra lite så till hem bort månande om chansen att vinna finalen visst har bara är det att spela. Så färdar vi till HP där Litja 8 stig främst i landskapingsnä hade nog inte tant hårt för oss där vägen till stäbafinalen men i hade där har präck vi omkring det mitt landa kanske klack så gick här där hade bo att leva när vars handlar om att HP var sin det största i spelen och så vi är till sitt Jimwell så onkon att Litja ser 8 stig främst kanske sälja han sett några halvan som där har spalt hur så sin det största ju eller hur så sa du då? Nej, jag hade att HP behöver borsa från till stora kicksaren om att kaj i första dyste. Så har HP finns ett fundament att spalta som de brukar. Alltså, det är inte den stora månaden. Utsvingningarna i dysten är inte den stora. Du särskar inte spela vanligt spel närgrant. Det är stabilt, nog så gott fotbollsspel. Och det är tryck och rammen. Och det som kanske undrar mig att lyda sig till är att Moselin inte kanske ordentligt har lyst vad det är släg att spela där spela. Så det är hit ett av dem, så har det ett fast koncept som de spelar efter. Och det är inte så grön att hokus pokus. Jag hoppas bara att Lien hade lyckats som lyser det ordentligt av, så hade det bort till att lagt någon taktik emot att spela där spela. Och kanske förra som det är att spela där spela. Så må jag släppa sätta miljonspårningen upp. Nu har vi det. Vad är en möjlig taktik mot att ha? Ja, hvis jag har slapp jag bestämma lösen till B60, så har jag lagt oss under högre trusht än där åknar att göra. Och jag har lagt trusht av särliga trutja lögar som jag har lagt pressa. Så har man nog förra uppspelande och jobb. Det har också om att jag har lagt pressa på båda medvärjarna. Det tar ju tuttningar mycket bär i Barstall och Lasse är tuttningar mycket i uppspelande och jobb. Tar sådana några gånger vi en bestämt minst av älvrörelsen. Och så har jag också lagt av ett avstrust av Tröndur Jensen. Han är den lögaren som lyckas som häver kombinationsspel och gängan. Han häver Brynjar vid synen av sig. Och Brynjar är mörkt han skrällemauren som ligger i berget och tacklar och täcker det här arbetet. Och inte så alltid så näkar vi i uppbyggande badspel. Så jag har valt att lagt ett högt trust av Tröndur Jensen och rönt att tidigt har på sig ut i uppbyggande spelen. Så GT är att man har vunnit något snäck. Men, hvis det är färre Rickard Johabe? Vad är det så som för Rickard? Vad är styrkan till Haben? Nej, styrkan till Haben har vi sagt för det är till önten, alltså till allt konceptet som det är styrkan. Släppa att ta spela det här som tar vänliga kan annars så där och ta släge som där eller ta spel under har spalt allt och är så vill det trubbla stäcka dem alltså och styrkan är inte som så för önst eller en önstag lögar bojur tar ha en neka gå lögar som kommer kunde göra ting, men jag har alltid att önden, alltså konceptet, är taberande och att det konceptet fungerar så kunde man bråta ut ur det och göra att det inte skulle till, kanske inte oanta ting. Men önden är det största jag hoppas. Så färdar vi till det här helt konkreta spårningen. Det är bara inte till att svära, hur man säga. Det är ju bara mätningar till det här. Men jag får börja med att säga. Jag fortäller dig att B60 du vinner stäbafinalen. För det, hur är den enstaka absolut lika spelaren för att B60 ska vinna finalen? Jag vill ha sagt att det är Lukas. Alltså, Lukas är immunen aldrig. Det är att, hvis man tar en gott nog början kanske synder trillvande år och sätts på bunchen en eller två distance av sex, men så kommer han in alltså li och att han har alltid att han har varit kära goda dikter. Han har varit ofärdliga goda och särskilt Europa går upp helt. Han var fram ur goda. Han är monaren, han är kan vara monaren alene. Alltså. Hvis jag ska pojka en man. Alltså. Men det är bekant att han var vi. Han var vi, titta. Yeah. Alltså är han inte vi så är så var det som vi kan pojka en önstakan lagar jobb 60. Det här kunde bli minor som kan bli avkända. Ett la tre och en ta främst deras minor och Kajmarsak och Mihau GD tar spela. Hvis Lukas inte spela så är det trots det främst. Det här kunde vi ta trots det som annars häver månen. Men hvis Lukas spelar så är han talmäveren som ger månen. Och så säger jag, vet du, nu vinner Hampe. För det är han spelaren som är just uppe av någon annan till Tarra Fyrmån?
Sjølvan, man kan ikke komme utan om at nevne Adrian. Han har skått i Adrian-mål landskampisene. Han skal finne sitt spill frem og ta som han har gjort. Men til at det er hodla ventet til at det er ønten av linjen, eller hva man kaller det, altså. Konceptet av linjen som germonet har på. Fungerer det her, så blir det lengt, og fungerer det ikke, ja, men så kan seks utstande som den er. Det er et samt over eller så til at Charles Steiba-finalen verer i midten HP og på 36, og vi er kommet til den seneste spørningen, den her spørningen som du henger på, at han da. Oddbjørn Johansen, hva tipper du til Steiba-finalen? Jag har huxat sånt om att så det andra är en 2024 det är ganska alltid ofärdligt trubbel att säga. Men det är några ting som man kan nämna som kunde man kan huxa om när man ska utnämna vinnare. För det första så är HP ligger adjusti framför och har varit öle stabilt och tryggt. Och i löten har det som finns det bättre urslutna, alltså tar det ju synd bättre körande vid stion. Tack kan sjövande göra det här, eller borde du göra det här, och jag förhettlar löjt och synder över att jag har en luttla favorithöjte, kallt om det är förhettlar trobult i en sån dist i akkurat mitt land på 6, att köra när kan favorit ut, men jag har till HB stabilare och tryckare koncept kanske, och ja, har levererat alla min jöknen, så har vi att en luttla favoritter i munnar vi är, men jag har hotlat säga till att det är synd om mentalen i sådana som är det till att hvis man huxar om B60 så är detta möjligheten till B60 år till att vinna något som helst. Alltså FN får det inte till att tog jag Sverige på. Alltså. Mm. Det får det inte. Det är chansen. Det kan göra något vi höjlarna följer. Men jag hoppas här till stövet. Ja, vi är en finale här och vi är hungra. Vi har inte vunnit annars sedan 2004, hvis jag minns rätt. HP, ja. Ja, så tar hungra efter att vinna en sån stäpp som är där och tar en finale. Men så är det också det här som kan lite i hötten av tajumon är att FN ligger bara för framme. Så, ja, vinner vi inte här, ja, men så blir vi förramarstare i stället för det. Det kan sådana tankar kunna göra oss under vi höjlarna följt sig. 60 till er. All in there. Ja, alltså tror jag det fettla trubbelt och tysten där i mitten har vi på 60 det har varit young lager för ja 40% av utslutet nu i Floyd Harrans var. Men det är ju så hoppas så bom ju ändast med på 60 det. Först för jag vet inte den tror jag är lock shortet. Så jag har alltid att hoppa mot attacka Lutsenger för att jag ser. Så jag för att hvis jag ska tvinga att se det utslutet så för jag ser en smal sidlopp. 1-0 tar jag ett. I vävnande 2 och ett helt enkelt 1-0. Så jag hoppas att vi suttit oss inte avspel i något mål. Så jag hoppas att vi går super 2-1. Men jag är yngst kanske att vi kommer i alla vägen och finns för långt av spelet. Och kanske brottspörsk och större dramatik. Och få en finale som här allt händer. Så här man är ordentligt uppe och kör. Som du hör att det är nämligen öliga ringt att tippa. Och jag hade nästan 20 meter från Jan Jakobsen. Och jag hade helt karakterat det. Men det är öliga svärst. Jag hade en fäta trobladister att tippa. En fäta trobladister. Man alltså en sån dyster som det här kan ja är nästan allt hända. Det kan gott ända tror eller 4-4 för han skilt eller annat liv under tryckt 4-8 eller så. Alltså det är till alla möjliga scenarier som det som det. Och det här som gör det så väldigt spännande. Så, titt. För att illa ta kasta upp på tre. Hur så värder och inte så värder Anton HP eller B36. Ta värder Anton Det är Anton Jekman Rowe Davidsen, Etla Otmar Färre, som ska ta om åter som stejpen hon hem. Vi är FSF-fars nu för att inte bara en par stund en gåa stejpa-finale och vana att stämningen vill rulla gåer. Och Björn, så säger tack för att du håller vi här i FSF-fars nu. Det är man ska göra så snart här. Ja, Otbjörn kan släppa Mossa stejpe. Och så vet jag att Jekman Rowe, Etla Otmar Färre, som kommer ta om åter. Vi får säga tack för att ni är ner. Vi är ner stejpa FSF-fars nu och inte att låna en gåa stejpa-finale. Tack för er.